Välkommen tillbaka till en ny video. Jag gör en video för att pappa håller på att fånga en jäkla fet liten fisk. Pappa, får du den? Ja då, han är här. Men jag måste... Hörrni, vi håller på att få upp en fisk. Det ska bli skitkul. Jag tar det. Ludde, ska jag filma dig? Oj, det där är ingen liten jäkel, Nico. Nej då. Akta. Akta lite, Colin. Ska lägga upp hårarna. Du, ta bort din Pepsi. Jebo. Ta bort din Pepsi. Här är jag, boss. Här är... Grejen är att jag inte har min tång. Colin, vill du ha min Pepsi? Colin, filma ju fisken då. Jag kan inte vända kameran. Ställ upp en gång. Vänta. Jag drar den i bordet. Jag måste filma bara. Annars gärna. Om ni två sätter er på andra sidan. Yes. Nu blir det lite... Vi fick den! Hörrni! Jävlar! Vi får upp en stor feting. Är det läskigt? Jäklar, det var fina lite. Kolla, kolla, kolla! Det är jättekonstigt. Jag vill inte ha det. Den är jätteäcklig. Jag filmar den. Jag vill inte se när ni hugger den. Vi ska inte hugga den, vi ska bara ta ut kroken. Mm, jag kan inte det. Okej, men jag rör in då. Pappa, jag vill inte vara. De tänker in och hugga. Ludde, Ludde, det är inte farligt. Vi åker släpper av er, så fixar vi det. Kan ni gå in, okej? Ja, de ska bara hugga fisken i nacken. Nej, vi ska släppa i den. Varför? För att man ska inte döda dem i onödan. Varför? För att vi ska inte äta den och då behöver vi inte döda den. Men jag vill i alla fall filma den. Ja, det kan du få göra. Lever den? Ja, den lever. Hur fisken lever? Hur fan lever den? Hur fan lever den? Den är lätt. Ja. Men jag måste ju ha en tång. Ja, ja. Vi släpper av kitsen först. Colin, du och Ludde får gå upp på bryggan och filma därifrån. Den försöker att komma ut. Ja, vi ska släppa i den igen. Ludde, tycker den är läskig? Det är ingen farlig. Ja. Är den äcklig? Ludde, tycker du den är farlig eller äcklig? Är den äcklig eller tyvärr läskig att den kommer bitas? Ja, men nice då. Vad är det du tycker att den är? Båda. Att den ska bita och den är äcklig. Jag tycker ju mest den är äcklig. Visst är ful? Den är ful. Den är jätteful. Pappa, varför är det så himla ful som en äcklig bajskorv? Vet du vad de här kallas för? Vadå? De kallas för sötvattenskrokodiler, för de ser lite ut som krokodiler. Nej. Gör vi inte det? Nej, hej då. De har ju samma färg typ. Karin, du lägger telefonen... Kolla, den rör sig! Karin, du lägger telefonen på bryggan nu. Sen hoppar du upp och sen kan du ta upp den igen. Men ska jag hoppa? Hörrni, jag ska bara lägga den. Jag håller den. Ja, jag hjälper dig. Jag ska bara hoppa upp på bryggan. Hörrni, nu är vi tillbaks. Hörrni, kolla. Jag håller i din arm. Kolla på den där. Du kommer inte ramla i, det lovar jag. Ser du den? Visst är den äcklig? Såja. Fiskig. Hörrni, jag ska bara ta av en fläskfläst. Jag vill inte ha den. Hörrni, vänta här. En sekund. Usch, vilka äckliga ögon den har! Varför ser den ut som en jäkla rovfisk? Har ni visst det ser ut som en jäkla idiot rovfisk? Ja, vilken ful! Ful idiot! Fy fan! Hörrni, det är världens äckligaste fisk. Godis! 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 Oh my god! Varför har vi de här? Jag ska ta av dem. Jag måste filma den där fisken helt. Nu kolla på fisken. Ni vet väl att fiskar kan överleva på land? Den kommer sprattla som fan. Ser ni den? Där ligger den.
Ew! Han klipper i den. Kommer det blöda? Alltså nej, får kolla. Vänta, får jag se. Kommer han få kolla? Vänta, jag går, vänta, kolla in. Ska jag gå? Ja, hämta din. Så du kan göra det. Inte kul. Din! Den ligger på laddning. Ser ni den? Jag vet inte ens om ni ser den. Alltså, den ligger i vardagsrummet eller vad man säger på golvet. Den är äckligt. Är det äckligt att klippa? Han drar ut kroken från munnen på den. Nej, Nico. Måste vi döda den? Det vill jag försöka innan. Jag vill inte döda den. Stackars fisk. Jag vet inte varför jag sa förut i båten att vi ska hugga fisken. Jag vill ju inte det. Alla tre hullingar. Ja, men jag fick ut en annan gång som var ganska jobbig. Och ni kollar på oss. Danny, klipp inte nu. Eller gör inget. För jag måste filma den bra. Kolla kameran ni för. Tycker ni det är äckligt? Ni får kolla på den där äckliga fisken. Tack ja. Att ni istället kollar på den istället för jag. Pappa, gör inget med den där kroken nu. Ja, ni gör inget. Kan ni bara sluta hålla på med kroken? Jag vill filma den. Om den är olåst. Jag springer hem till dem. Pappa räddar fisken. Jag ska gå upp. Ludde tänker också göra en video. Hörrni, följ Ludde på YouTube. Prenumerera på honom och like hans videos. Tryck gärna på ringklockan på honom för då kommer han veta. Då kommer ni se när han gör nya videos. Gör det på mig också. Då blir jag skitglad om ni prenumererar och slår på ringklockan och lämnar en like. Då blir jag skitglad. Om ni likar mina videor så prenumererar och slår på ringklockan kommer jag nästa video göra. Då kommer jag göra något här igen. Här igen. Här igen där jag är. Här. Där kommer jag göra något. Ja, så likea. Det är smart. Likea, likea, likea. Likea video. Åh, fan. Inte gör. Vänta, vad? Cookie och ananas. Kasta till. Håll honom under. Oj shit, vad äcklig den är. Nej, hörrni, kolla på den. Hörrni, kolla på den. Kolla, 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 kolla. Kolla nu så han simmar iväg bara. Är det fisk? Den är död. Nej då. Han är lite chockad bara. Vänta lite. Kom och filma härifrån, Conny. Du håller stärt så. Mm, jag känner musklerna rör på sig. Gör de där? Ja, men håller dem en stund sådär så han... Kör dem lite längre ner under ytan. Så ja. Oj! Ah, shit, jag hoppas att han klarar sig. Mm, jag ser gällarna rör på sig men han är nog rätt... Bara han, jag tror han är omtumlad. Ja, precis. Nu, nu! Där. Bra! Hörrni, nu drar han! Yes! Yes! Vi räddade fisken!
Fan skönt att han klarar sig. Jag tror det var för att ni likade och prenumererade. För det är bra. Då räddade ni fisken. Hej då! Hej då! Ses i nästa video!